Hej, Linda Hallberg här. Idag så ska jag göra någonting som jag fått väldigt mycket förfrågningar om, och det är nämligen att göra en arabisk makeup med mycket ögon, mycket eyeliner och mycket allt. Så det bara hänga på. Och för att få skuggan att sitta så lägger jag först eyeliner, tänker jag säga, men nej, inte eyeliner utan primer. Och jag försöker lägga primern ganska långt liksom ut här, eftersom jag ska dra ut ögonskuggan väldigt mycket. Så att det inte blir som ett hack där. Så. Skuggorna jag ska använda kommer från Anastasia Lavish palette. Jag har inte riktigt bestämt vilka färger jag ska använda än, men det kommer. Och det kommer bli mycket ögon, det kommer bli mycket mörkt och väldigt mycket eyeliner. En arabisk makeup utmärker ju sig dels genom att man målar som en liten spets i inre ögonvrån, och det ska jag också visa hur man gör. Jag har kommit fram till att jag kommer använda mig lite av brunt, lite lila och lite guld. Och börjar i yttre ögonvrån. Man ska inte vara rädd för att liksom fläska på lite grann när man gör en sån här typ av makeup. Det får gärna vara mycket. Och mycket glans och mycket skimmer. Jag använder samma palett fortfarande. Och den lila tonar jag in i den bruna. Och sen så kommer jag att använda, jag tror jag ångrar mig om guldet förresten. Jag kommer använda en rosa skimrig Ultra Pearl Mania från NYX. Som jag lägger längst in mot ögonvrån. Så jag börjar där. Sen kommer jag ta svart kajalpenna. Måla i undervattenlinjen. Och även i övre vattenlinjen. Jag vill bara få en bas så att jag får en känsla av hur det ska bli. Så, då kommer jag att fortsätta jobba med ögonlocken. Och nu ska jag börja dra ut makeupen uppåt. Och det här är olika, det här kan man göra i olika beroende på vilken ögonform man har och hur pass stora ögon man har och så vidare. För att just den här formen jag gör blir inte snygg på alla. Utan man får anpassa sig efter sina egna ögon och hur de är formade. Man kan också tänka så att man följer brynet så att man liksom följer ansiktets linjer när man lägger ögonskuggan lite så här kattigt. Nu ska jag byta pensel och ta en lite fluffigare pensel. För att göra ögat mer intensivt så lägger jag svart lite ovanför globlinjen. Så. Under ögat så kommer jag att sudda kajalen och sota till det lite grann, eller ganska mycket mer. Var inte rädda här för att lägga mycket mörkt under hela ögat. Så fejdar jag ut det svarta lite med lite brunt precis i mitten så att det blir lite mjukare. Nu tänker jag börja med eyelinern. Och då kommer jag använda Makeup Stores svarta cake eyeliner med en eyeliner pencil också från Makeup Store som heter nummer 2. Och jag börjar först att lägga som en vanlig eyeliner. Här tycker jag det är schysst om eyelinern, vingen liksom följer hur man har lagt själva ögonskuggan. Så nu ska jag måla den här lilla liksom fjongen inne i ögonvrån. Och då är det viktigt att man följer eyelinerlinjen som man redan har gjort. Så att den går i samma vinkel.
så att den liksom följer ögats linje. För då blir det allra snyggast. Och sen är det alltid svårt att göra likadant på andra ögat. Detta är någonting som jag själv tycker är faktiskt ganska svårt att göra. För att det blir aldrig lika snyggt på mitt högra öga som på mitt vänstra. Så nu ska jag sota till ögonen och liksom göra en sista touch innan jag lägger mascara. Då lägger jag mer svart under ögonen. Så som ni ser här nu så skuggar jag även under själva den här lilla vingen som jag har gjort här inne. Jag vill säga fjong, men vinge låter bättre. Så att jag får en skugga där också. Vilket gör att ögonen ser längre och mer mandelformade ut. Nu lägger jag ännu mer svart. Och dra ut ögonen ytterligare. Så. Och sen en sista touch på själva ögonskuggan är att jag tar lite concealer. Och ska dra längs med hela vägen här för att få en skarp linje på båda sidor. Och dels är det här bra om man har dragit en sned eyeliner, så kan man liksom rätta till den lite grann. Och sen så får man den här skarpa linjen som man vill ha. Sådär. Nu tänkte jag att jag ska lägga lite mascara. Jag lägger NYX Doll Eye mascara. Jag skulle lagt lösögonfransar också om jag inte hade haft ögonfransförlängning. Så nu har jag gjort lagt lite rouge och jag har fixat till lite ögon och så att allting verkligen är perfekt. Så nu kommer jag lägga ett nude färgat läppstift som heter Invisible. Det kommer från Makeup Store. Och det är... Jag gillar att ha nude när jag har mycket ögon. Jag tycker det blir absolut snyggast så. Så, lite läppglans också tänkte jag att jag skulle lägga. Och det kommer jag bara lägga i läppkonturerna för att få lite extra lyster. Så, viktigt när du ska göra ett par arabiska ögon är att tänk att du hela tiden ska följa ögats egna linjer så att du får en snygg form på ögonen. Lägg eyeliner i både inre och yttre ögonvrån och smacka på hur mycket som helst. Det kan nästan inte bli för mycket makeup. Jo, det kan det. Men det är bara att köra ändå. Det blir jättebra. Hoppas att du gillar klippet och glöm inte att prenumerera på Banger Beauty så syns vi nästa vecka. Hej då!